Detta är Christian von Essen från podden Heja Framtiden. Vi är på Nordic Sustainability Expo, Stockholmsmässan, Älvsjö. Nu sitter jag här med Leif Sunesson från företagsmedel Textilia. Välkommen till podden. Tackar, roligt. Jag pratade lite med din kollega igår om vad Textilia gör. Men du får ändå gärna förklara så att vi begriper hur det här systemet hänger ihop. Vi är ju textilserviceföretag, så vår primära affärsmodell handlar ju om att tillhandahålla textilier till företag som vård och omsorg, hotell, restauranger och så vidare. Där vi då sköter om både själva textilservicen och även tvättservicen och logistiken runt omkring det då. Och utifrån en sådan affärsmodell så kommer det ju väldigt mycket textilier som är uttjänta. Det vill säga de fungerar inte längre för det de var framtagna att använda som. Och jag har funderat mycket kring just vad ska vi göra med det. Och ni har en lösning på det också? Ja, vi har en lösning. Vi har kommit igång och byggt upp en modell där vi helt enkelt börjar att upcycla de textilierna som är uttjänta. Och där vi gör nya textilier av de gamla helt enkelt. Till exempel ett gammalt lakan kan bli en skjorta. En gammal frottéhandduk kan bli en tvättlapp, en filt kan bli en värmekofta och så vidare. Ja, det är superhäftigt. Men jag förstår det som att ni äger textilerna och liksom hyr ut dem som en tjänst till vårdföretag eller kommuner och regioner. Ja, precis. Och det är den vanligaste affärsmodellen, och det är väl den, skulle jag vilja säga, också den mest cirkulära affärsmodellen. För när vi äger textilierna så kan vi kan använda samma textilier till flera kunder, vilket gör att du redan i grundtjänsten får en väldigt hållbar affärsmodell där vi kan använda mindre mängd textilier för det behovet som finns på marknaden än vad man behöver om var och en köper sina egna textilier. Plus att när ett kontrakt går ut så kan vi fortfarande använda samma textilier vidare till andra kunder. Så därför att när vi äger så blir det mer hållbart helt enkelt, eftersom vi kan återanvända det på många kunder. Vi sitter på ett enormt lager av sjuksärkar och förkläden och allt vad det är. Ja, totalt i vår egen stock idag så har vi en bit över 7 miljoner textilier som cirkulerar. Och det är ju en stor mängd. Och av de här 7 miljoner textilierna så är det ungefär... Jag tittade häromdagen på hur mycket har vi kasserat det senaste året, så var det en bit över 350 000 textilier på ett år som faktiskt kasseras. Och det är den mängden då som vi, vad gör vi med den? Och det är där hela den här upcycling-tanken har kommit in då. Just det, och det blir som en underavdelning nästan hos er, alltså textilier upcy. Ja, det blir det. Vi har ju hela vårt, om vi tar vårt försörjningsnätverk, så vi köper ju väldigt mycket nytt givetvis. Men vi skapar ju också väldigt mycket avfall i form av de här textilierna. Så att det vi har gjort i koncernen är att vi har byggt upp en upcycling-verksamhet. Så att vi har en egen systuga, vi har en egen sorteringscentral dit vi skickar alla våra textilier. Sorterar upp det här och tittar, vilka kan vi använda till nya typer av textilier? Vilka kan vi inte göra det? Och där har vi tecknat samarbeten där vi helt enkelt downcyclar istället och gör nya material innan vi så småningom energiåtervinner dem. Hur länge har ni funnits? Textilia har funnits sedan 2005. Upcyclingverksamheten har vi haft igång i 2 år nu. Vi började i Danmark och har kommit väldigt långt där, framförallt inom hotell och restaurang, där det har funnits en stor efterfrågan på hållbara alternativ. Så att just om vi tänker på kock- och restaurangkläder, där finns det idag en större efterfrågan än vad vi kan producera, för vi kan ju inte producera om vi inte har avfall, så att säga. Så att vi vill ju inte nyproducera, eller vi kan ju inte nyproducera just upcyclade textilierna, utan här handlar det ju om att helt enkelt både leverera upcyclade textilier, men att kombinera det med nytillverkningen så att man liksom uppfyller hela behovet som finns på marknaden.
Och ni måste ju sänka då risk och kapitaluppbindning för era kunder då på något sätt. Du menar när vi äger? Ja, absolut. Och det är ju en del i hela affärsmodellen och varför den är så populär. Det är ju att vi gör ju hela investeringen i stocken. Och en textil för industriellt bruk är ju gjord för att användas över 100 gånger. Så att vi använder ju material och kombinerar olika typer av råmaterial för att skapa den möjligheten att både tvätta dem ganska tufft, vilket vi gör i våra tvätterier över 70 grader för att det verkligen ska bli hygieniskt rent också. Sjukvård är en stor kund hos oss. Men också att det ska vara hållbart att hålla många gånger då. Ni står här på mässan tillsammans med Sireco som är någon slags organisation för cirkulära bolag, kan man säga så? Ja, nu är inte jag representant för Sireco, men vi är medlemmar för att vi gillar deras sätt att tänka kring hållbarhet, att vara någon slags katalysator på marknaden där man hjälper många att bli bättre på hållbarhet. Det är väl mycket som håller på att hända i den här världen, att dels både företag och privatpersoner förstår att man inte måste äga sina saker. Det finns bolag som kan bygga hållbara cirkulära affärsmodeller från grunden. Det är värdeskapande och man kan tjäna pengar på det. Ser vi ett större skifte på gång? Både ja och nej. Vi gör väldigt mycket affärer med offentlig sektor. Och jag vet inte om du hörde så att jag suckade lite. Men många, framförallt då kanske från politiskt håll, har ju väldigt hög svansföring. Pratar om att hållbarhet är det viktigaste. Offentlig sektor ska vara med i omställningen. Men när vi sen kommer ner på den dagliga operativa driften och tjänstemannanivå, någonstans så finns ett jätteglapp i hållbarhetsambitionen. Där man i liksom ledningen av den offentliga organisationen man får inte igenom hållbarhetstanken som politikerna ger uttryck för i den dagliga verksamheten. Så där finns ett jätteglapp. Och vi försöker haka på ändå den riktningen som politikerna stakar ut och försöker liksom både utbilda och informera våra kunder som då jobbar i de här politiska organisationerna om vad är det för ambitioner som deras organisationer faktiskt har beslutat om. Och många kunder, till och med förvåning, känner ju inte till dem internt. Så där finns det liksom, i offentlig sektor finns det en stor potential att liksom verkligen utbilda alla anställda i offentlig sektor att också jobba hållbart och också verka hållbart. Men kanske är det ändå ledningsfrågan som är den stora frågan här, att okej, hur leder vi verksamheten i den offentliga sektorn på ett hållbart sätt? Det är väl kanske den stora frågan som behöver liksom adresseras. Okej, så det behöver inte bara liksom målkonflikt, utan det är snarare att det finns målsättningar och ambitioner men inte kommunikation och utbildning, så att säga. Ja, jag tycker att de flesta av våra kunder har väldigt tydliga och ambitiösa hållbarhetsmål. Men de är mer en pappersprodukt än någonting man har lyckats implementera i verkligheten. Och här försöker vi ändå vara en del av att hjälpa dem att uppnå sina egna ambitioner och mål, vilket vi kan med vår tjänst då. Hur ser framtiden ut för er då? Vad är planerna framåt? Dels är det ju den här upcycling-verksamheten. Vi har ju satt ett ambitiöst mål. Vi vill vara klimatneutrala 2030, vilket kommer att bli en stor utmaning. Och vi kommer inte att klara det om vi inte får med oss våra kunder att både vilja liksom upphandla hållbart, köpa hållbara textilier, men också att det vi inledde att prata om, det här med upcycling, att faktiskt också efterfråga upcyclade produkter. Har vi ingen efterfrågan så hjälper ju inte att vi producerar upcyclade grejer. Så kunderna är en viktig del i att vi ska uppnå våra ambitioner, precis som jag tror att vi är en viktig del i våra kunders hållbarhetsambitioner. Så att tillsammans så kommer vi att kunna göra underverk, tror jag. Men det måste verkligen ske i en nära samverkan. Bra. Tack snälla Leif Sundsson från Textilia för att du kom förbi här framtiden måndag. Tack själv. Hur kommer man i kontakt med er? Textilia.se? Textilia.se, ja. Det är en bra start.
Toppen. Hejaframtiden.se, all information om podden och mina projekt. Jag heter Christian von Essen, vi sänder från Nordic Sustainability Expo på Stockholmsmässan i Älvsjö. Tack för att du lyssnade.